allihop, jag heter Inge Nilsson och det var jag som spelade Pippi på film och jag vill säga gratulerar Astrid. Hej, jag heter Lena Wisborg och jag har spelat Ida i Emil-filmerna. Hej, jag heter Jonna Liljendahl och jag spelar Madicken i filmen. Hej, jag heter Liv Alsterlund och jag spelar Elisabeth i Madicken-filmen. Ja, jag heter Lars Söderdahl och jag spelade Skorpan i Karls på taket. Nej, Bröderna Lejonhjärta, ursäkta. Och lillebror i Karls på taket. Ja, jag heter Erik Lindgren och det var jag som spelade Rasmus i Rasmus Bluffen. Jag heter Kristina Jantmark och jag spelar Stina på Saltkråkan. Jag heter Hanna Zetterberg och spelar Ronja i filmen. Och jag heter Staffan Jöntestam och jag spelade Jonathan i filmen om Bröderna Lejonhjärta. Och...